Per Gessles udda bild med sonen Gabriel, så har man aldrig sett dem tidigare. Året var 1997 när Per Gessle och hans fru Åsa välkomnade sonen Gabriel till världen. Idag är 27 år gammal, men på Instagram delar nu Per med sig av en gammal bild på den lilla familjen. Och det är olikt något man sett tidigare. Per Gessle nådde stora framgångar när han som ung blev frontman för bandet Gyllene Tider. De stod för låtar som Sommartider, Flickorna på TV2 och Jag går och fiskar, och så många fler klassiska sommarhits. Men hans framgångar slutade inte där. Vidare blev han en världssensation när han och Marie Fredriksson startade bandet Ruxet. Det blev Sveriges näst största band genom tiderna bakom ABBA. Per Gessles familjeliv. Även om Per har pendlat mellan båda banden genom åren har det inte varit samma i kärlekslivet. Per har varit sin hustru Åsa Gessle trogen sedan de först föll för varandra för drygt 40 år sedan. Idag har de varit gifta i 30 år och har en son tillsammans, Gabriel. Han föddes 1997 och har nu hunnit fylla 27 år. Till skillnad från sin far har sonen Gabriel valt att gå en annan väg borta från musiken, även om han enligt mamma Åsa har ärvt sin pappas musikaliska gener. Gabriel har alltid sagt att han inte vill vara känd för att vara Pers son. Han är en jätteduktig musiker, spelar flygel och är väldigt musikalisk men går sin egen väg. Sen har han mycket att falla tillbaka på som han får gratis i sitt liv ändå, men han är jättenoga med att ha sitt liv och tjäna sina pengar, har Åsa Gessle sagt till Femina. Gabriel arbetar numera som civilingenjör i datateknik och har lämnat boet sedan 2 år tillbaka. Han är självgående och har gått 5 år på KTH. Att han har ett riktigt yrke hade hans farmor blivit glad över. Hon ville att Per skulle bli barnläkare eller psykolog, sa Åsa till Femina. Per Gessles udda bild med sonen Gabriel. Att sonen är intresserad av musik går även att se i en bild som Per Gessle nu delar på sin Instagram. Den är tagen för många år sedan när Gabriel bara var en liten grabb och vid sidan av sina föräldrar står han och spelar fiol. Men bilden är olikt något vi sett tidigare på Pers son. Familjen är nämligen klädd i vad som verkar vara kläder inspirerade från 1700-talet och den franska rokoko-eran. Åsa, Gabriel och jag klädde upp oss för en vanlig tisdagskväll på bio för länge sedan.